Hej, jag heter Anna Blodkarling och jag är specialiserad på medarbetardriven förändring. Och det här är min kollega Eva. Hej, Eva Eliasson heter jag och jag jobbar med att skapa samarbetskultur i organisationer med hjälp av hjärnsmart ledarskap. Och under 4 fristående webbinartillfällen så kommer vi att gå igenom de 4 pusselbitarna för framgångsrik medarbetardriven förändring. Och den första pusselbiten, den handlar om omvärld och framgångsfaktorer. Och nummer 2 handlar om hur man ökar tilliten och minskar motstånd. Och sen pusselbit nummer 3. Det handlar om att göra en strategi aktiveringsbar. Och nummer 4, där tränar vi på att analysera och återkoppla på bästa sätt. Det första tillfället, det äger rum den 28 april klockan 8.30 till 9. Så varmt välkommen att ta en digital morgonkaffe med oss. Och anmälan gör du i länken nedan. Välkomna. Vi ses.